Naturskyddsföreningen är en förening med över 200 000 medlemmar runt om i hela Sverige. Vi är många aktiva som jobbar på lokalt plan och har erfarenheter, tips, idéer om hur man gör ett bra styrelsemöte, en aktivitet som blir lyckad och många andra tips om hur föreningsarbetet blir så bra som möjligt. Ifall att du vill dela någonting med oss alla andra så är det jättevälkommet. Ta bara en mobil och hjälp av en god vän. Och här kommer några instruktioner. Hej igen, jag heter Moa Asprö-Lind och jobbar som organisations- och ledarskapsutvecklare på föreningsavdelningen på Rikskansliet. När du gör din video, börja med att säga ditt namn och var du kommer ifrån. Se till att hitta en lugn plats där du filmar, där du inte har något störande ljud runt omkring dig. Tala så tydligt du kan. Och när du har filmat klart, dela ditt videoklipp på den här adressen. Så kommer vi på föreningsavdelningen att sätta upp klippet på Naturkontakt. Jag heter Jenny och är styrelsemedlem i Naturskyddsföreningen i Haninge och även skogsaktiv inom Naturskyddsföreningens skogsnätverk. Och jag ville tipsa alla aktiva om att ta hand om sina nya aktiva, precis som jag blev bemött inom skogsnätverket och inom kretsen. Det har varit helt fantastiskt att sitta med i styrelsen i Naturskyddsföreningen i Haninge, för de har varit så snälla. Och det har varit som värme och jag har blivit så väl omhändertagen. Och mina idéer har alltid tagits emot med glädje. Sen kanske inte allt har kunnat genomföras. Men jag har alltid fått positiv feedback. Och ordförande har också varit mån om att fråga, men orkar du med det där? Och det är så jag vill bemöta nya aktiva. Och hoppas att alla andra ska göra också. Att ta emot med värme och uppmuntran och försöka få nya idéer och inputs och inte bara gå i gamla mönster. Det är mitt starka tips. Hej, Outi Kilki heter jag. Jag kommer från Värmdö och Värmdökretsen där jag sitter som styrelseordförande. Vi är många som vill rädda världen med mig, det vet jag. Men för att vi ska orka göra det så är det viktigt att vi är rädda om oss själva. Och att vi tänker hållbart även vad det gäller oss som personer. Alltså ska vi inte ta slut på oss när vi arrangerar olika grejer för just syftet att rädda världen. Och då tänker jag att när man har ett evenemang så mitt mål är att se till att jag har flera medlemmar som hjälper till vid olika moment i själva evenemanget. Och jag kan själv luta mig bakåt och ha det övergripande ansvaret. Istället för att själv försöka vara varenda punkt under tiden. Och det här applicerar på klädbytardagen som är i Gustavsberg. Där jag har flera medlemmar som kommer att hjälpa mig med inlämning av kläder. Och utpassning med kläder och kaféet och olika funktioner. Då jag kommer själv vara som en värdinna i evenemanget. Hej, Anders Tramer heter jag. Vice ordförande i Stockholms naturskyddsförening. Jag tänkte ge ett tips på hur man kan göra styrelsemötena effektivare. Det kan man göra genom att tidsätta varje mötespunkt så att alla vet ungefär hur långt mötet kommer ta. Om alla som skickar in en mötespunkt till styrelsemötet, om man tidsätter den till exempel 5 eller 10 minuter, då vet man att den punkten kommer ta 5-10 minuter och inte längre. På så sätt så kan man få ett effektivt möte trots att alla är engagerade och det förenklar och alla vet att de kommer hem i den tid då det är planerat. Hej, det här är Olof och han är ordförande i Naturskyddsföreningen i Malmö. Och det här är Jennifer och hon är ordförande i Naturskyddsföreningen i Malmö. Känner du dig osäker på att ta en ordförande roll så kan du göra som oss och vara två. Precis, det har vi gjort i ett år nu och det har ju varit hur skönt som helst. Man har alltid någon att bolla med. Mm. Och du blir lite effektivare, lite plattare, inte så hierarkiskt. Men framförallt att du har någon att snacka med och hitta stöd i och reflektera dina egna tankar.
precis. Så testa. Känns det för jobbigt att vara ensam om allt det här? Man kan vara två. Ja, det var Helena Björklund här ifrån Halmstadkretsen. Mitt tips under miljö, när man kör miljövänliga veckan, det är att göra någon lokal kampanj och kalla till en presskonferens. Gör man en lokal undersökning så är det lättare att få media att komma. I höstas genomförde vi en butiksundersökning där vi undersökte 14 stycken butiker med de här 6 värstingvarorna som Naturskyddsföreningen tittade på. Det fick stort uppmärksamhet i media och stor spridning. Så det var en mycket lyckad kampanj och vi fick faktiskt en och annan handlare sen att helt välja bort de här oekologiska bananerna. Och vi känner att vi har gjort en stor insats där och det var väldigt roligt. Så det är mitt tips till er.